Ja, jag heter Stefan Holmid. Jag är professor i design och håller framförallt på med hur offentliga organisationer och tjänsteorganisationer, hur de gör när de jobbar med design. Det bästa med att hålla på med just den här typen av forskning, tycker jag, det är ändå att alla människor man träffar som är så otroligt engagerade i det de faktiskt vill åstadkomma. Jag har alltid varit nyfiken. Alltid velat hitta en plats där man kan jobba med och förstå design. Och inte bara jobba med design som en praktik, utan jobba med att förstå vad det är som gör att design är så intressant. Designforskning är viktig därför att den lyfter det mänskliga perspektivet och människans resursstyrka att kunna göra någonting åt saker och ting. Och lyfter in det i verksamheter, i innovationer och mycket handlar om estetik. Många av de sakerna som jag gör på fritiden, det finns en estetisk komponent med.